Fisk, bra fiske, ja. Hoven, hoven, hoven. Hoven, hoven. Jättebra gädda. Det här måste vara fisk, eller? Hoppas det. Det här är stor gädda, ja, och det här är gädda. Och det här är fisk, då är det en gigantisk. Den är jättestor. Kolla på det, är fisk. Det är jättestor alltså. Oh my god. Vad har du fångat på locken? Kolla, kolla. Shit. Oh my god. Är du med nu? Jävlar.